Du spelar svår, kastar ditt hår. Du lägger upp varje bild som vi får. Om den står kvar, min kommentar, så ska jag gilla allting som du har. Ännu en bild från en utlandsresa, ännu en like ifrån mig. För hon har öppnat en underbar sovvärld, en mix av älmar och resor i lyx och svärd. Och alla känslor vi har haft i smyk och skam kommer fram på Trempatras Instagram. Hur kan ett konto fått vara så? Du har förändrat vår värld som är vit och blå. Det är som en spark i vårt bröst kommit från känslor. Fan, Instagram. Så come on, var inte sån, yeah. Sätt inte lås på dig själv, it is raw. Elmas frisyr, den verkar dyr. Två feta sideburns har gjort den så obskur. Ännu en bild på en märkesväska, ännu en bild på en hund. För hon har öppnat en underbar sagovärld, en mix av älmar och resor i lyx och svärd. Och alla känslor vi har haft i smyk och skam kommer fram på Trempatras Instagram. Hur kan ett konto få vara så? Du har förändrat vår värld som är vit och blå. Det är som en spark i vårt bröst kommit vår känslor. Fan, Trempatras Instagram. Tjena. Tjena, det är Jenny Sena. Det här är Emil Salomonsson. Hej, det här är Martin Botsvärlig. Du lyssnar på Bara Ben-podden. Ha det gött. För hon har öppnat en underbar sagovärld, en mix av älmar och resor i lyx och flärd. Och alla känslor vi har haft i smyg på skam kommer fram. För hon har öppnat en underbar sagovärld, en mix av älmar och resor i lyx och svärd. Och alla känslor vi har haft i smyk och skam kommer fram på Trempatras Instagram. Hur kan ett konto få vara så? Du har förändrat vår värld som är vit och blå. Det är som en spark i vårt bröst kommit från känslor. Fan, Trempatras Instagram.